honey nut crunch oatmeal country flakes. Varför kan inte stå på svenska? Varför kan inte bara stå goda flingor? Jag bor ju i Sverige. Va? Om man skriver en slogan åt dem så kan man vinna en windsurfingbräda. Nej, det är bara bluff. De kan väl inte bluffa som en sån grej? Varför tror du det? Därför att det är så enkelt. Det är så löjligt barnsligt enkelt. Och windsurfingbrädor, det är dyra grejer. De kan inte förse hela Sverige med windsurfingbrädor. Men hitta på något, du då. Du får se vad som händer. Du har alltid velat ha en sån här bräda. Ja, men fast jag är ingen bra på sånt där. En slogan. Snälla, det här är så typiskt. Alltså, de praktiskt taget ber dig komma upp och hämta den där brädan. Och du orkar inte knåpa ihop ett rim. Vet du vad du är? Du är en sån här släcker. Som inte vill något, inte kan något. Du är en typisk släcker. Mäh! Nu, knåpa ihop ett rim nu, slappsvans. Kan ju vilken femåring som helst göra. Nå, får jag höra då? Ja. Nej, men du är ju hopplös släcker. Nej, men, ja, men vadå? Alltså, det finns inget som rimmar på flakes på svenska. Jo då, det finns det visst. Vadå? Ja. Strejks. Strejks? Ja. Visst, genitiv form av strejk, till exempel i en strejks slutfas. Jaha, men hur ska jag få ihop det med de här flingorna då? Jag kan väl inte göra allting åt det. Nej. Det är du som vill ha den här brädan. Ja, okej, fast det känns ju inte särskilt givet liksom. Men då skulle det ju vara typ någonting. Får jag höra då? Ja, de godaste flingorna kan ätas även i en strejks. Slutfas honey nut crunch oatmeal country flakes. Är du nöjd med det? Ja, jag vet inte, men det känns ju liksom inte som... Vill du höra ett ärligt omdöme? Ja. Värdelös. Otroligt långsökt. Var kommer strejken in i bilden? Men det var ju du som sa. Ja, men de vill väl inte bli förknippade med strejken? Det är ju frukostflingor. Ja, men du föreslog strejk. Ja, jag sa att det rimmar sånt att man skulle använda det i en reklamslogan. Det är fullständigt vanvettigt. Det var fattat med det värsta nödrim jag har hört. Flingorna som kan använda CV:n i en strejk. Slutfattar du? Ska de gå ut med det i en reklamkampanj? Har du tänkt det? Då var det bra. Flingorna som kan... Det kan ju vara någon kampanj liksom där det är en strejk och de ska... Ja, men du, jag har fastnat. Du håller alltid på att överdriva. Jag tycker... Ja, upp med det. Kom igen. Åh, Jesus. Åh, herregud. Ja, hur är det? Åh, jag höll på att dö. Har Fredrik dragit halsblås, eller? Vad är det som händer? Vad är det för liv? Fredrik satt i halsen, men det verkar bra nu i alla fall. Nej, men stackare, jag trodde minst det var någon som höll på att dö. Jag höll på att dö. Jag hade en nära döden upplevelse. Hela mitt liv är en nära döden upplevelse. Känns det bättre? Ja. Bra.